allihopa! Åh, det är fantastiskt med sommar! Nu, alltså, jag har ett tips på världens bästa sallad. Och det finns ju så mycket grödor! Och därför så ska vi plocka lite av varje. Man tar en liten sån här. Det är väldigt, väldigt gott. Mycket, mycket gott, gott, gott. Sen tar vi en sån här. Tar vi den. Så, det här kommer bli jättesmarrigt. Och sen ska vi faktiskt plocka en liten sån här. Den blir riktigt, riktigt kryddig. Den har lite pepprig smak nästan sådär. Ja, det har ju det! Har ju pepprig smak! Och sen är det bara att ta det så här. Och sen bara så kan du ha den i en sallad och servera till fisk eller vad som helst. Eller bara äta det som det är. Jättegott!